händer nu? Jag ser i bakgrunden att det händer saker. Jag kollade på en helt annan sak samtidigt medan stormen höll på. Shit, jaha. Så kan det gå. Vänta, du. Har jag blåst? Var har jag hamnat? Alltså så där går det man inte tittar på spelet och kollar i chatten eller gör något annat. Bengt Bedrups svarta bananer. Var i hela friden är jag nu? Jag har ju sjukt mycket bra grejer på mig. Jag vill ju inte... Jaha, ett litet hål någonstans. Då borde du kunna ta mig upp. Alltså det här är payoffen för man gör något annat. Tabbar ut i hjärnan och sen gör man något annat. Alltså jag kan ju säkert ta mig upp men då måste jag typ bygga. Och sen kommer den inte upp. Men kom igen då. Kör bara. Det är någon grejer bred. Och nu. Du släpper det. Kanske. Kom igen. Kör. Raus. Kanske. Ja, jag har fastnat i något. Och där flyger jag av. Okej, vi backar den här dödsmaskinen. Man kan nästan se vart det behövs byggas på. Det är de här, jag kallar det kottar eller någonting, pinnar. Stalagniter, är det kanske det heter? I vägen. Jag ska göra min Mount Everest climb upp för en liten kulle. Kom igen. Hur svårt ska det vara? Ah, jag gillade inte det här. Hur ska det bli så här för mig? Och nu börjar jag ta slut i batteriet. De måste väl tanka också. Den där vagnen som fastnar i allt. Kom igen. Och då rullar jag bakåt. Okej då. Prova igen. Oh, det här var jättebra av mig. Ja, perfekt. Janne! Den kan släppa här framme, tack. Om den gör det. Då kommer den att lösa sig. Så. Och den har helt slut batteri. Så, nu rätar vi ut den där. Vi kör upp dem en och en, eller? Yes! Det är inte så långt kvar. Det är bara upp för den där backen. Klättra upp då. Janne Boklöv. Herregud, nu är jag uppe i alla fall. Klena motorer. Väldigt klena motorer. Kör då. Jag är uppe. Hurray. Nu vill jag bara hitta hem. Som jag inte vet vilket håll det är åt. Dit eller dit. Det är south tror jag. Nej, det är god. Som en mustigare Dr. Pepper nästan smakar, tycker jag. Men, åh, du, nu. Tror jag kan ta mig upp faktiskt. För att den här kör ju inte så tungt last nu. Jag är uppe! Hype, David, hype! Hypa! Hypa, jag är uppe!
Jag har en ny sandstorm på gång. Där är sandstormen. Ska vi snabbt koppla på och köra hem då? Och då gäller det att vara snabb här. Som inte jag är just nu. Okej, nu är det bara... Mossern, är du här? Vad i hela friden? Hur kom du hit? Kul att se dig!